timing. Ja. Det var väl alltså, det är så vi jobbar. Det är jävligt surt att vi bränner all vår plats redan nu på morgonen. Det kommer 10 timmar en jinx. Det var onödigt. Ja. Men du, som jag sa, jag är ju nervös. Som jag sa till dig när vi talade om detta innan, alltså jag måste, när man ser, då måste man ju hålla schema. Men vi kör, alltså vi, vad stod det rätt? Vi kör direkt från T24 till P24 i våran stad. Fan, så går det inte. Då hinner ni med. Det var så här, vi kommer att mötas upp. Ja. Och vi kan ju försöka dra lite tidigare. Ja. Är det här uppe eller? Är det här uppe eller? Ja. Kommer in på röd sida. Välkommen till Strandkur Sveriges mycket tidiga valmöte här idag i Härnösand. Och jag förstår såklart att om man har haft en hel vecka där man har jobbat, då har ju många svenskar, då kan det vara lite svårt att komma upp så tidigt på en lördag. Men jag tycker ändå att det skulle vara rimligt att man fick möjligheten att ställa mig frågor i de två största städerna i Ångermanland. Och det är därför att jag har valt att komma ganska tidigt till Härnösand. Och även till Örnsköldsvik, för annars skulle mitt tidsschema inte funka. Jag ska nu vidare till Skellefteå, Piteå och Luleå senare idag. Men det finns såklart också saker som är positiva med att folk inte har kommit så mycket så tidigt på morgonen. Och jag har ju upplevt till exempel i Skellefteå och i Piteå att folk har attackerat mig med spott och stenar. Och jag upplevde också igår i Östersund i Jämtland att folk attackerade mig med förtalande yttrande om mig själv och min mamma och vad de ville göra med mig och min mamma sexuellt. Och därför får jag glädja mig över att så här tidigt på morgonen är det ingen som kastar stenar på mig, spottar på mig eller säger att de vill göra något sexuellt med mig och min mamma. Och det är ganska trevligt får jag säga. Det är mycket sällan att jag upplever något så trevligt i Sverige. Och därför är det ju skönt för alla här i Härnösand att när jag ser tillbaka på min vistelse i Härnösand, då kan jag säga att det är nog en av de få städerna i Sverige, förutom de mycket vackra städer Borlänge och Falun i Dalarna, där jag inte har blivit attackerad med stenar och där jag inte har fått veta att man sexuellt vill ofreda mig och min mamma. Så det är tydligen receptet på hur man undviker detta. Man kommer så tidigt att ligisterna fortfarande sover eftersom de har haft en lång, lång natt där de har gjort sitt jobb, nämligen att sälja knapp, att förnedra oskyldiga svenska tonåringar och att våldta och mörda. Så
Så det är ganska lugnt. Och jag hoppas såklart att alla kommer om 10 minuter och en kvart att bli lika friska och krya som jag är. För som man kan se antagligen på mig, strålar kärleken till Sverige och svenskarna ut ur mig som någon sorts gudomlig Jesus Kristus aura. Och det måste jag säga, det är inte bara trevligt att känna på avstånd, men att vara den person varifrån denna kärlek kommer ut som kärlekens stråle är också mycket vackert. Och om jag kunde sjunga lite bättre än jag kan, då skulle jag nog sjunga den fantastiska sången Om helga natt av Jussi Björling. Men det är ju så att när man först har hört Jussi Björling sjunga denna, då vet man nog, om man bara har en jota av ödmjukhet, att då är det bättre att han får sjunga den och att man själv bara lyssnar. Så det är alltså min ingångsreplik till mitt första besök någonsin i en stad i Ångermanland. Och det är ju mycket trevligt att på en gångs skull kan jag tala utan att bli avbruten med förolämpningar om att man ska knulla mig och min mamma. Men vad är det då jag gärna vill säga? Jo, det är ju så tyvärr att i Sverige är det inte så mycket svenska folket som bestämmer. Det är mest journalister och så kallade journalister i media. Och eftersom jag också kan läsa tidningen och se SVT och lyssna på Sveriges Radio, då vet ju jag att det som visas på SVT, som sägs i Sveriges Radio och som skrivs i tidningen om mig, det är mycket långt ifrån det som är sanningen om mig. Och därför tycker jag det är rätt att även om det inte är särskilt många här i Härnösand än så länge som har kommit för att lyssna, att åtminstone de har fått möjligheten att komma och lyssna på vad sanningen är. Och därför skulle jag börja med att berätta lite om det som står i svenska tidningar. Och det står oftast att den danska högerextremisten kommer och är hatande. Och därför vill jag bara säga, det är klart att det är lögn. För jag är ingen högerextremist, och även om jag är dansk är jag också svensk. Det har jag varit lagligt sedan 1989. Ganska mycket längre än de ungefär 2 miljoner personer som kanske är svenska medborgare, men som knappast har annan tillknytning till Sverige än att de kanske en eller två gånger har åkt tunnelbanan. En högerextremist är en person som tycker att det ska vara en mycket stark stat och det ska vara lite, mycket lite frihet för den enskilda medborgaren. Det är vad den högerextremisten. Jag är egentligen motsatsen. Jag är libertarian. Jag tycker att det ska vara en mycket svag stat och mycket stor frihet för medborgaren. Jag tycker att det ska vara mötesfrihet, yttrandefrihet, religionsfrihet och demokrati. Det tycker inte högerextremister. Det tycker inte vänsterextremister heller för den delen. Och därför får jag säga att det är ju ganska vidrigt egentligen att personer som kallar sig journalister och jobbar i svenska medier kan ljuga så mycket. Och jag har frågat en journalist, varför kallar ni mig högerextremist? Och då sa hon, ja men du bränner ju böcker. Och till det jag säger, alltså, jag bränner enskilda exemplar av böcker som jag själv äger. Det hon tänker på antagligen, för hon inte vet så mycket, det är att nazisten Adolf Hitler, som ju inte var högerextremist, han var vänsterextremist.
Han var en nationalsocialist. Han var alltså en socialist. Han var till vänster. Nationalsocialisten Adolf Hitler, han brände böcker. Men han brände inte bara enstaka exemplar av sina egna böcker. Han brände alla exemplar av de böcker som han inte ville ha att folk läste. Och det skulle jag aldrig göra. För jag tycker alla i Sverige ska läsa Koranen. Jag tycker alla i Sverige ska läsa Hadith och Sirah. I så fall skulle de ju se att det jag säger om islam är sanningen. Då skulle jag få många flera röster. För många i Sverige skulle hålla med mig om att det som står i Koran, Hadith och Sirah, den teologiska textuella grunden för islam, är otrevligt för att säga det milt. Eller äckligt och vidrigt för att säga det mer precis. Så jag är inte en sån som bränner böcker. Jag är en person som symboliskt kan några gånger elda enstaka exemplar av min egen bok för att visa hur mycket avstånd jag tar ifrån att de som inte tror på Allah ska stenas, att bögar ska kastas ut från en höjd och stenas ihjäl, att kvinnor bara är värda hälften av en man och så vidare och så vidare. För att visa min avstånd till dessa idéer kan jag några gånger elda enstaka exemplar av min egen bok. Men det är också så här att det är inte enda orsaken. Det är också en annan orsak. Nämligen att det finns folk här i Sverige, mellan 1 och 2 miljoner, som tycker att om de inte gillar att jag eldar min egen bok, då får de bestämma genom att försöka mörda mig eller polisen att det får jag inte göra. Och det är därför de blir provocerade. Om jag inte var så lugn som jag är, då kunde man ju säga att jag och somliga andra svenskar skulle tycka att det var ganska provocerande att dessa människor vill mörda oss bara för att vi vill elda vår egen bok. Men jag är ju lugn, och det är ju så här med provokationer, att om det är en trafikolycka på motorvägen, då finns det offer. Men om det är en provokation finns det inga offer, det finns bara frivilliga. Man kan välja att man vill vara en frivillig som blir provocerad, eller man kan låta bli. Och jag väljer då att när de här ligisterna som blir jättearga på mig och säger att jag provocerar och det inte är lagligt, när de berättar för mig att de ska knulla mig och hela min familj och att jag och min mamma är en hora, då väljer jag att jag inte blir provocerad. Det valet kan man ta som individ. Men de här människorna tycker uppenbarligen att den är antagande att de skulle ha samma förmåga att välja att inte bli provocerade om jag eldar min egen bok. Den är helt orimlig. De tycker det är helt orimligt att man skulle vänta sig av dem som har valt själva att leva i demokrati, att de kan välja att de inte vill bli provocerade. Men de tycker jag måste välja att jag inte blir provocerad när de berättar om alla de här sexuella handlingarna de ska göra mot mig och min mamma. Men det är klart, det är ju inte bara så att de säger att de sexuellt ska ofreda mig och min mamma och min syster och så vidare. Det är också de ungefär 350 förundersökningar som just nu pågår inom svensk polis. Där jag är målsägande därför att folk har hotat mig att mörda mig. Eller folk har kastat stenar på mig. Eller folk har spottat på mig. Det är ju egentligen ganska absurt. Att därför jag kritiserar en idé jag inte gillar, nämligen islam, som jag har studerat mycket och därför är kvalificerad att säga det jag gillar, då måste jag tåla att jag blir hårt botad när jag blir mördad 350 gånger. Det är ett konstigt land som tycker att det är bra om det bor jättemånga människor i landet som beter sig så. Så ja, det är också ett skäl att de så kallade journalisterna säger att jag är högerextremist. Men de tror att jag eldar böcker som Adolf Hitler. Men jag gör ju inte det. Jag vill att alla ska läsa Koranen. Och dessutom var ju inte Adolf Hitler en högerextremist. Han var en vänsterextremist, en socialist. Och sen är det också så att journalisten har skrivit ofta att jag vill ha en etnisk rensning av Sverige. Och detta är också lögn. Jag har aldrig någonsin sagt att jag vill ha en etnisk rensning. Jag har aldrig någonsin blivit ringt upp av en journalist som har kollat om detta citatet stämmer. Om de hade frågat mig hade jag såklart svarat nej, det stämmer inte, det har jag aldrig sagt.
Jag har sagt att jag tycker inte det ska vara några muslimer i världen. Men detta är därför jag tycker att de muslimer som finns i världen ska konvertera till kristendomen eller någon annan. Men detta kommer knappast att hända, för straffet för en muslim som lämnar islam är döden. Det är nämligen så att islam i Sverige kräver mycket stor religionsfrihet. Men om man är muslim inom islam har man ingen religionsfrihet. Man får inte lämna, då blir man dödad. Så säger lagen inom islam, sharia. Det är lite dubbelmoraliskt egentligen att kräva religionsfrihet från alla andra, men själv har man ingen. Och sen har jag också sagt det här som jag tycker är ganska uppenbart, att Sverige är ett land för svenskar. Och när jag säger att Sverige är ett land för svenskar, då menar jag främst etniska svenskar. Och det finns samer, finlandssvenskar och zigenare, inhemska minoriteter som jag inget problem har med, som har varit här i hundravis av år. Och det finns även folk som har blivit adopterade när de var mycket små barn, och jag har inget problem med det heller. Men jag har ett problem med om man tar hit 2 miljoner människor från länder där man aldrig har spelat ishockey, som hatar alla de värden som Sverige och svenskarna har. Men det är ju inte bara jag som har ett problem. De själva har ju problem också. För de är ju inte nöjda. Det är klart de inte är. Jag skulle inte heller vara nöjd om jag fick resa till Afghanistan med 10 000 svenskar och måste bo där hela livet. Så jag skulle säga, det här med att kvinnor inte får prata och gå på gatan i Afghanistan och de måste ha burka, det gillar inte jag. Jag vill ha min ämna det så det blir bättre, som det är i Sverige. Och då skulle de i Afghanistan säga, bra och helst det. Men det gör man inte i Sverige. För i Sverige, när det kommer hit 2 miljoner som säger, du, det är fel på det här, alla här, alla kvinnor här är horor och de själva väljer när de får prata och de vill själva välja den eller inte. Ska ha samlag med och det finns bögar här också. Det är jättefej. Då måste vi ändra detta. Då säger inte svenska folket, dra åt helvete. Nej, då säger svenska folket, ja, vi får väl träffas på mitten då. Får jag bara ställa en fråga här. Om man har att göra med folk som tycker att bögar ska kastas ut från en höjd och stenas. Om man själva tycker att bögar får ha ett fritt liv som alla andra. Hur möts man då på mitten? Vad är mitten av detta? Att bögar ska kastas ut halvvägs och stenas lite grann bara. Det är såklart totalt omöjligt att träffa sådana folk på mitten. Antingen får man stå fast, stå på sig och säga, vi har dessa värden i Sverige. Om du inte gillar det, om du inte kan tåla det, då får du inte vara här. Och om du bryter lagen, då får du inte vara här heller. Och det är egentligen inget konstigt med det. Alla vanliga folk i vanliga länder skulle göra ju så. Men det gör inte svenskarna. Svenskarna tycker att man ska acceptera och respektera folk som har värden som är totalt amoraliska, dumma, primitiva och idiotiska. Och vad är då konsekvensen av detta? Ja, det är egentligen att då kommer det vara ganska många folk som är så i Sverige. Och då kommer man bete sig som de brukar. Och det är inte särskilt trevligt kan jag säga. Men om ni tvekar att säga att det är nog ganska trevligt ändå. Då vill jag gärna berätta om Jul som var 18 år i 2019. Han var en svensk tonårspojke på 18 år och han pluggade och han hade också ett jobb. Och en dag i hösten 2019 var Jul på väg hem från jobbet med tunnelbanan. Och sen var det 2 personer som var ungefär samma ålder som hotade honom med kniv. Och jag kan ju avslöja att även om alla somalier som utgångspunkt är levande gudar, överläkare, raketforskare och alla har IQ på minst 300, då var de här kanske inte bästa representanten för dessa levande gudar som somalier är. Men de här 2 gärningsmännen från Somalia, de hotade alltså Joel att han skulle ge dem sina pengar och sin mobiltelefon och sin bankomatkort. Och sen hotade de honom att gå till sin bankomat och dra ut flera pengar till honom. Och när de hade gjort det hade de fått allt han hade. Men det räckte inte, för det var en sak som fattades. Och den saken som fattades för de här, det var förnedring. Det fattades. Så därför hotade de Joel att gå till en hörn av en plats och ta av sig alla kläderna, för de hotade honom med kniv och ta igen honom. Och sen hotade de honom att gå ner på knä
Och sen filmade de honom och skrattade om honom och hotade honom att öppna munnen. Och sen pissade de honom under ansiktet medan de slog honom och skrattade om honom och filmade honom. Ett vart barn man skulle säga att dessa två gärningsmännen, dessa två vedervärdiga personer som har fått in och invånat med en svensk tonåring, att de såklart aldrig någonsin får stanna i Sverige. Men det var faktiskt inte det som hände. Det som hände var att domstolen sa: oj vad synd av de här två somalierna som har pissat jord i munnen och hotat dem med kniv. Ni får lite vård och ni får stanna i Sverige. Och sen är det såklart folk som säger att dessa har inget att göra med att de två personerna kom från Somalia. Och sen får jag bara fråga, i 1950-talet, där det inte var annan än svenskar i Sverige, hur många på nedre nivån var det då? Jag var också frågan på ett annat sätt. Hur många på nedre nivån har det varit de senaste 10 åren? Där etniska svenskar har varit gärningsmän. Hur många förnedringsmål har det varit i Sverige de senaste 20 åren där etniska svenskar har varit gärningsmän? Jag har inte hört om det enda. Det tycker jag är ganska intressant. På Island bor det endast islänningar. Jag var där ungefär 3 veckor sedan därför jag var på Nordiska Linguistmöten som hålls för 3rd år och det här året var det alltså i Reykjavik. Vet ni hur många förnedringsmål det finns på Island? Ingen. Jag tycker det blir intressant att innan vi hade invandring från länder där man inte spelar ishockey, där hade vi inga förnedringsmål i Sverige. Vad hade vi inte heller då? Vi hade inga utsatta bostadsområden heller. Vi hade inga gängskjutningar och gängvåldtäkter. I och för sig hade vi ju i början på 90-talet det stora kriget mellan Bandidos och Hells Angels. Men om man frånser detta, hade vi alltså inga av de här problemen som vi har idag. Men det är klart, det får ju bara vara en slump. Det är alldeles omöjligt att vi har något som helst att göra med att man har tagit in 2 miljoner människor som hatar det sättet vi lever på här. Det måste vara en slump. Eller kanske är det så att det är därför att det är socioekonomiska förklaringar. De är fattiga och de har inte bra utbildning. Vet ni hur många folk jag har träffat från vanliga länder som är fattiga och har ingen bra utbildning som beter sig jättebra? Jättemånga. Jag har träffat jättemånga folk från många länder. Polen, Tyskland, Norge, Finland, Sverige. Många länder som är fattiga och inte har någon utbildning. Gör de förnedringsrån? Gör de gängskjutningar? Nej, de går på jobbet måndag till fredag klockan 7-15. Att påstå att det skulle vara låg utbildning och andra socioekonomiska förklaringar på att folk beter sig elakt och vedervärdigt, det är totalt idiotiskt. Men om man har lärt sig av sina föräldrar och sin stad att man måste hämta sig
genom att få ner varandra, ja, både där barn och fysiskt, ja, då kan det bli en barn som, och även om det kan vara svårt för svenskar att fatta, då finns det faktiskt ganska många länder i världen där man lär sig just detta. Och hur kommer det att gå om man tar hit jättemånga folk som tycker att det är bra att förhindra undervisningar där man för att hitta vad man själv är sämre. Jag skulle säga att det kommer att gå mycket, mycket dåligt. Eftersom svenska individer gör detta och till jämförelse är ganska lika och svaga, då kommer det att gå. Och eftersom svenska män har lärt sig att kön bara är en funktion för att de ska vara ungefär en funktion, då kommer det att gå mycket dåligt. De nya svenska män ska få vara Sverige. Det är inte svenska människor som tittar upp på hur man förvarar det här. Nej, jag tror inte det. Men då måste jag förvara. Titta på Ukraina till Ukraina. I Ukraina, om det kommer någon till exempel från Ryssland och försöker förnedra en från Ukraina, säger man då, snälla, slå inte mig, jag måste göra en krigsanmälan. Ja, jag går med på mig och dricker din urin för att du hotar mig. Tror ni att de gör så i Ukraina? Nej. De skjuter igen. Och om inte svenska folket fattar att det bara är en som kommer att vinna i Sverige, då kommer inte svenska folket inte vara den som vinner. Jag förstår att svenska folket har blivit hjärnsvett att genom 50 år att tro att alla i världen är som svenskar och alla i världen vill gärna vara som svenskar. Men sanningen är ju världens svenska. Nästan ingen i världen är som svenska. Och nästan ingen i världen vill vara som svenska. De flesta svenska tycker att det är bra om en man är homosexuell i en kommun. 95% av världens invånare tycker att det är det dummaste de någonsin har hört. De flesta svenska tycker att kvinnor och män kommer att sömma rättigheter. Ungefär 70% av världens invånare tycker att det är det dummaste de har hört. De flesta svenska tycker att man får själv välja sitt öde. Till ett pappa eller mamma eller en stam som ska välja detta. Och där hälften av de som bor i världen tycker att det är det dummaste de någonsin har haft. Tror ni att det är ganska harmoniskt och lätt att leva i samhället om det är 8 miljoner som tycker som svenska och 2 miljoner som tycker raka motsatsen? Tror ni att det är lätt att leva i samhället om de här 2 miljoner har lärt sig att folk som skulle handla rullande en gång ska man dominera, förlena, så, våldta och mörda. Tror ni det? Än så länge måste jag säga att det är ingen som tyder på att det kommer att bli harmoniskt. Det är ingen som tyder på att det kommer att bli harmoniskt överhuvudtaget. Men om svenska folket fortsätter rösta som de brukar, och jag kan ju avslöja att jag ställer upp till riksdagen på Svan på Sverige, det är därför vi har det möte här idag. Men eftersom media aldrig skriver detta, då förstår jag att det är en stor förvåning för er. Men om svenska folket fortsätter rösta som de brukar, då får de mer av samma. Och jag tycker det är synd. Inte om vanliga vuxna svenskar, för de har valt sig över själva. De har valt själva att de ska dö i land som är totalt förstört. Jag tycker det är synd om svenska barn och ungdomar. För de har inte valt detta. Svenska barn och ungdomar, 25 år och unga, de har inte valt att de äldre svenskar har varit så jävla elaka, motgivande, bråkade, att de har valt att förstöra Sverige så. Det har de inte valt. Så jag tycker det är jättesynt om jord på andra svenska ungdomar, för att svenska föräldrar och äldre svenskar har valt att förstöra Sverige på den nivån. Det måste jag säga. Men det är ju klart inte bara jord. Det var så gärna nämna på andra svenska tonårspojkar. De var 15 och 16 år i hösten 2020. Och en dörrspel var på mig hem på stan i Solna. Där de träffade två på en bank där man sannolikt inte spelade i stål. Och de här två personerna, de hotade dem först och sa att de ville köpa lite knapp. Och vi ringde de här två tonårspojkarna. Och sen tog gärningsmännen fram en kniv. Och hotade de två svenska tonårspojkarna att få sin kyrkogård i Solna. Och sen slog och sparkade de tonårspojkarna och hotade dem med kniv att ta av sig kläderna. Och knivhöll dem flera gånger och hotade dem att gräva sin egen grav.
grav nakna får gå ner i graven och bli ut i graven levande. Och det dröjer 9 timmar allt det här. Och på natten tyckte de att det skulle vara jättelustigt att våldta den ena tonåringen genom att bygga upp ett bil i röven på honom. Men sen på morgonen, då var de ganska trötta, de här vedervärdiga icke-människor som hade torterat svenska tonårspojkar i 9 timmar. Och därför tänkte nu de två tonårspojkarna att nu kan vi springa. Så de sprang. Och ganska nära uppgården var det en svensk gubbe som gick med sin hund där på morgonen. Och han berättade i tingsrätten att han var mycket förvånad. Då det kom två nakna svenska tonårspojkar springande mot honom. Och de hade blod över hela kroppen. Och darrade och var mycket rädda och fattade bara, sa han. Tror ni att Sverige och svenska folket gjorde det som ett vanligt normalt land skulle göra, men det vill säga mycket långt straff för detta och sen får vi lämna Sverige och aldrig komma tillbaka? Nej, de gjorde inte det. De sa allt något annat. Vi har så tvingat våldtagit och sett att mörda våra egna barn, men inte något annat. Om man gör så, då är det klart att då har man till folk. Och det är alltså så tyvärr att svenska föräldrar har ett barn. De kan antingen vara säkra på att de kan bli kallade nazister, eller också kan de vara säkra på att deras barn blir förnedrade, rånade eller våldtagna. Och vad väljer då folk? Alltså om man var normal människa skulle man inte tveka ett ögonblick. Då skulle man alltid välja att säga, jag vill gärna kalla nazister hela mitt liv. Istället för mina barn i familjen trånade och vårdkramen. Men det gör ingen svenska föräldrar. De säger, oh nej, jag vill inte kalla för att då är det bättre mina barn i familjen trånade och vårdkramen. Då är det slut. Då är det Sverige som inte bara på sin förvärlden, då är det död. Och det är så svenska folk i grejen, de röstar som de brukar och små med oss. Och jag har ju den viktiga situationen att jag måste bygga i bon här. Så när Sverige om förra år, mellan 5 och 15 år, är slut, och är slut, och är värre att bo i Iran, då måste jag inte vara. Och det är ju trevligt för mig. Men det är jävligt synd om svenska barnen. Och det är klart, den här berättelsen är ju så chockerande att de flesta svenskar inte tror att detta kan vara sant. De vill inte tro att detta kan vara sant. Så även om vi redan nu har fördelningsmord, skjutningar, sprängningar, våldsäkter och överallt, då brukar man säga som svensk, kommer bara på Vänsterpartiet eller Socialdemokraterna eller någon som helst av alliansen. Nej, det är inte så. Det är inte så illa, för ingen har hänt mig. Jag är ledsen. Det kommer att hända på det också. Förr eller senare är det ingen som kan få vidare. Kanske Vallebergarna, för de har pengar nog att ha vakter och hjälpa. Men för en annan är det att öga sig. Och det är det jag försöker berätta för svenska folket. För svenska folket är inte fast med goda. Om man har en goda i bryta och man värmer vattnet långsamt, då är det ju så att de dör goda, den springer inte upp ur vattnet. Därför det är så långsamt att vattnet blir varmare och varmare så den sover bara stilla, inte dör. Men om man slänger ner godan i kokande vatten, då springer det på. Det vet inte ni. Så jag försöker att kasta jättemycket kokande vatten på svenska folket och få dem att vakna. Men de vill inte det. De vill sova till döden. Och om man vill detta, då får man det. Klokken er blevet stort set helt halvvejs. Der er det også lidt for fint.
Jeg tager til at tage i din bil, du har ikke gået ud. Jeg kan bare tage den her. Ja. Så kan du selv køre. Nu har jag pratat i en halvtimme om att det är så olika problem i Sverige och de flesta svenskar tycker att så länge de problemen inte drabbar dem själva, då är det nog inget större problem. Och jag har berättat lite om Joel och de två tonårspojkarna från Solna för att visa att visst kan det vara ett problem även om det inte drabbar den enstaka svensken själv. Och sen får jag också bara säga att när jag berättade att svenska föräldrar har valet mellan antingen att bli kallade rasister hela livet eller att deras barn blir förnedringsrånade och mördade, då var inte det helt sant. För om de väljer att deras barn ska bli förnedringsrånade och mördade så att de inte blir kallade rasister resten av livet, då kommer det att hända att när deras barn har blivit förnedringsrånade och mördade eller våldtagna, då blir de jättearga. För det ligger i naturen som föräldrar att om ens barn blir våldtagen och förnedringsrånad, då blir man arg. Och då kommer de antagligen vara arga i tingsrätten också. Och då riskar de ju att de säger till gärningsmannen: fy på dig, det var fel att du förnedringsrånade min pojke. Och vad kommer gärningsmannen då att svara? Walla, walla, din jävla svenne jävel, du är rasist! Och därför är det så där så att om de väljer att barnen ska förnedringsrånas för de inte ska bli kallade rasist, då blir det båda ändå. Så det var nog ett ganska dumt val. Men det är ju det som svensken är känd för i hela världen. Att göra ett jävligt dumt val. Så det är väl inget konstigt med att svensken också gör det då. Man har ju redan röstat så i 40 år. Så ens barn blir förnedrade, slagna och våldtagna. Så varför skulle det komma som en överraskning? Jan-Ove Malmgren är en svensk som är ungefär 72 år gammal. Och han la för 2 år sedan ut en kort snupp av video på YouTube på 3,5 minuter. Där han hade titeln: är svenskar i allmänhet dumma i huvudet? Och han berättade om att han i 70 år har levt i Sverige. Och han berättade om att när han blev född 1950, då var det inga förnedringsrån, våldtäkter, gängskjutningar, gängsprängningar, bilbränder. Fast det där med bilbränder var inte så viktigt eftersom inte så många hade bil på 50-talet. Och sen berättade han om vad som har hänt. Och jag ska summera upp att våra svenska förfäder har ungefär 800 år kämpat med sitt ansiktssvett för att skapa ett land som har varit tills nyligen ett av de bästa, säkraste och lyckligaste i hela världen. Och nu, på bara 30 år, har man slängt allt detta på soptippen. Och därför säger han att han kan utan minsta tvekan svara ja på den frågan. Så jo, jag tycker nog att man skulle lyssna lite på Jan-Ove Malmgren också. Om man inte vill lyssna på mig, därför att jag endast har varit svensk i ungefär 30 år, 35 år, då kan man kanske lyssna på honom eftersom han har varit svensk dubbelt så länge. Och jag ska säga att jag känner inte personligen Jan-Ove Malmgren, men jag får anta att han som jag har en släkt som går tillbaka i Sverige ungefär 1000 år. Och då kanske det vore mer vettigt att lyssna på honom och jag när det gäller vad Sverige och svenskarna är än att lyssna på en arab som bara har åkt tunnelbanan en gång.
Men när jag nu har berättat lite om hur korkade svenskarna är, och jag vet inte så många politiker som säger detta, för de har hetat att om de säger sanningen får de ingen röster. Det är mycket viktigt för dem att få röster. Jag tycker det är viktigt att säga sanningen, så därför är vi lite olika där. Men när jag nu har berättat om detta, då tycker jag ska berätta lite om ett stort hot mot Sverige. Och detta stora hot är en idé som jag har nämnt lite innan, men jag vill gärna repetera det. Den idén heter islam. Och islam är en idé som blev hittat på av en ganska elak person egentligen som heter Mohammed, som levde ungefär 620 år efter att Jesus Kristus, Gud, sonen, han dog på korset. Och man kan säga att det var nog så kanske Mohammed tänkte. Inte mycket, men han tänkte lite. Och han tänkte nog kanske att det skulle vara intressant om det var någon som levde som var raka motsatsen av Jesus på hela plattan. Och det var nog ungefär så han beslutade sig för att vara. Jesus var en mycket ödmjuk person med mycket kärlek till andra, och han var aldrig arg. Mohammed var en mycket hatisk och arrogant person som hatade nästan alla och alltid var arg. Och Mohammed sa att han hade hört från en gud, guden som hette Allah. Och det han sa att guden Allah hade sagt till honom, det var faktiskt mycket av det som redan står i judarnas bok, Toran, alltså det gamla testamentet. Så man får nog säga att Allah, Mohammeds gud, var inte särskilt originell. För det mesta av det som han berättade för Mohammed stod redan i gamla testamentet och hade gjort det i hundratals av år. Men det var alltså så det var. Och sen sa Mohammed att han hade nu en egen religion som hette islam. Lite ungefär som L. Ron Hubbard som kreerade Scientology. Han upptäckte att man kan tjäna flera pengar på en religion än att skriva science fiction-romaner. Det sa L. Ron Hubbard själv. Och det var egentligen också det som Mohammed upptäckte. Med ett undantag. Mohammed kunde inte själv skriva. För han var nämligen analfabet. Så han upptäckte att man kunde tjäna flera pengar på att ha sin egen religion än på bara att jobba med getorna i betesfälten. Men det var någon annan som fick skriva ner vad det var den här låtsasguden Allah sa. Därför Mohammed kunde inte skriva. Han kunde inte läsa heller. Men vad kunde Mohammed då göra, kan man fråga. Han kunde ha fyra fruar. Men det är inte så svårt heller. I många länder är det mycket vanligt. Det som är lite ovanligt nu, det är att man gifter sig med sin fru när hon bara är 6 år gammal. Det är lite ovanligt. Och det som är lite ovanligt i Sverige åtminstone, det är det som Mohammed gjorde. Nämligen att när hon var 9 år gammal, Aisha, favoritfrun, då var Mohammed 52. Och då hade de samlag första gången. Det är också lite ovanligt. Men Aisha gillade uppenbarligen detta. För hon levde jättelänge efter Mohammed, det är inget konstigt med det. När hon var 18 år, när de alltså hade haft samlag i 9 år från hon var 9 till 18, då dog nämligen Mohammed. Men Aisha hon levde länge, så hon skrev faktiskt många av de hadith som handlar om vad Mohammed gjorde när han levde. Och därför vet man från Aisha själv, från hennes hadith, att när hon var 9 år, då lekte hon med sina dockor. Och sen kom Mohammed in och sen hade de samlag första gången. Det finns ju andra än Mohammed som har knullat 9-åriga flickor. Men islam säger att Mohammed är den mest perfekta människan som någonsin har levt i hela världen. Man kan väl vara lite tveksam där ändå. Jag skulle kunna peka på ganska många andra som var lite mer perfekta. Jag har det egentligen så här, att om det är folk som tycker
att Mohammed är den mest perfekta människan som har levt i hela världen. Och att det han krullade en nioårig flicka jättemycket, det var mycket perfekt. Då får de ju tycka det. Jag tycker bara inte att de ska dyrka Mohammed här i Sverige. Jag tycker de ska göra det istället där man tycker att pedofila våldtäktsmän är jättebra. Och jag vet inte riktigt vilket ställe det är, men jag vet att det inte är Sverige. Så därför tycker jag att de får nog fan dyrka den där idén någon annanstans. Och det är väl inte så jävla konstigt. Vi vill inte hända ha religioner i Sverige där man ska bränna sina barn på bålen, antar jag. Så varför vill vi då ha religioner där man säger att en pedofil våldtäktsman är den mest perfekta människan? Det står ju faktiskt i regeringsformen att man har inte religionsfrihet om det strider emot ordningen eller väcker allmän förargelse. Jag tror ganska många svenskar blir allmän förargade om de får veta sanningen om islam. Om de får veta att islam säger att den perfekta människan är den som hade samlag med en nioårig flicka, då tror jag nog de blir ganska förargade. Så därför är ju redan islam inte tillåtet idag enligt grundlagen. Men svenska politiker vet ju lika mycket om grundlagen som de vet om alla andra i världen. Alltså inte ett jävla dugg. Och därför är det inte så konstigt att det har blivit så här. Och det, jag blev frågad igår av en företrädare för det turkiska islamistiska terrorförbundna partiet Nyans. När jag var i Västmanland, i Västerås. Och han kom och frågade mig, hur kan du säga att du är svensk när du kritiserar Sverige och svenskar? Och detta är mycket fint. Han visade mycket fint de enorma skillnaderna som ett ocean som det finns mellan de som är demokrater och förstår bäst i demokrati och som de som är inte. Så jag fick förklara för honom, den här företrädaren för Mikael Yüksel som har varit förbunden med terrororganisationen De Grå Vargarna i Turkiet, att det får man i Sverige. Om man tycker att svenskar och Sverige gör något fel, då kan man älska Sverige och svenskar jättemycket och ändå säga att de är dumma i huvudet. Men han förstod inte riktigt det. Han förstod inte heller att när jag kritiserar islam, då hetsar inte jag mot någon person. Då kritiserar jag en idé. Och sen föreläste han för mig och sa att hets mot folkgrupp säger att man får bara kritisera sakligt. Man får inte vara primitiv som till exempel att elda en kok. Och då svarade jag, ja, man får bara kritisera en folkgrupp sakligt. Men en idé får man kritisera hur primitiv man vill. Det står det ingen om i lag. För hets mot folkgrupp är inte hets mot idéer. Hets mot folkgrupp är hets mot en folkgrupp. Och där ska man vara saklig. Men idéer får man kritisera hur fan man vill. Och jag tycker faktiskt att när det är så jättemånga otrevliga, mördariska folk i Sverige som vill döda mig därför jag vill elda min egen bok, då är det inte primitivt och dumt att göra det. Då är det mycket viktigt och rätt att visa svenska folket att det är så. Att göra en handling för att illustrera att det finns mördare och överfallsmän och våldtäktsmän ibland oss, det är mycket viktigt. Det är inte bara att jag inte kan kritisera islams teologi. Jag kan kritisera islams teologi i 10 timmar om jag vill det. Och jag kan ha en diskussion med muslimer om islams teologi. Och det har jag haft i dagar. Så går alla dagar, veckor och år kan man säga. Tyvärr är det ju så att jag sällan har haft en särskilt god samtal eller debatt med muslimer om islam. Och varför är det då? Jo, för de flesta jag har debatterat med vet inte särskilt mycket om islam. De vet inte särskilt mycket om deras egen religion. Så när jag till exempel blir frågad, har du läst Koran? Då säger jag ja. Har du läst den texten som är de resterande 78% av teologin inom islam? Då säger de att de vet inte vad jag pratar om, det finns bara Koran. Och när jag då säger att det finns också hadith och sirah, Koranen är bara 22%, då vet inte de vad jag pratar om. Igår i Östersund i Jämtland var det en muslim som ropade till mig, det står i Bibeln att man inte förbränner Koranen. Och då fick jag säga till honom,
Koranen existerade inte när Bibeln beskrivet. Den kom först 600 år senare. Och därför står det inte det i Bibeln. Och sen var det en annan som skrek. Det var dock inte i Östersund, det var i Västerås. Du är en dålig kristen, för Jesus skulle aldrig någonsin ha eldat Koranen. Han skulle ha respekterat detta. Jesus Kristus, han visade respekt. Hon kände inte kristendomen särskilt bra, får jag säga. För vad var det egentligen Jesus Kristus, Guds sonen, gjorde? Han visade inte respekt. Det var det motsatta. Han kritiserade sönder alla dessa judiska prästerna som han tyckte predikade en fel judedom. Det var ju därför han blev dödad på korset. Därför alla prästerna och alla folken där hatade honom. Därför han var så respektlös att han kritiserade det sättet de hade deras religion på. Och nej, jag jämför inte mig själv med Jesus Kristus. Men det är viktigt att man vet vad man talar om. Och jag träffar också folk ofta som inte gör detta. Så när folk säger att jag inte kan argumentera sakligt, då stämmer inte det. Men det man kan bli lite trött när man försöker ha en teologisk diskussion med folk och varje gång går det bara 30 sekunder, sen är det uppenbart att de har ingen susning om vad det är de talar om. Nu ska ett tack för sen. Ja. Min kompis här, han säger att jag kan använda den sista kvarten och berätta lite om mig själv och våra valsedlar. Och här är våra valsedlar. Och det som är lustigt med de här valsedlarna, det är att det finns bara ett namn på de valsedlarna. Och varför gör det då det? Alltså jag skulle uppskatta att det kanske är därför att de hundratals svenskar som skriver till mig och de håller med mig om allt jag säger och gör, de är ganska rädda att de ska bli mördade om de står på den här valsedeln. Och om det är det som är orsaken, förstår jag utmärkt att det är så. Så om ni inte hittar en valsedel där det står Stram Kurs Sverige, då kan man ju skriva på en blank sedel, det går också. Men sanningen är såklart, som jag sa tidigare, det kommer nog inte hända så mycket. Svenskarna vill hellre ha mer förnedringsrån och våldtäkt, för då får de det. Själv kan jag säga om mig att jag är född 1982 i Danmark och min mamma kommer från Danmark. Vi kan spåra min danska familj ungefär 1000 år. Nej, det stämmer inte. 600 år tillbaka i Danmark. Och min svenska pappa från Skåne, han har svensk familj som kan spåras mycket längre tillbaka i Sverige. Och det som hände var att när mina föräldrar gifte sig när jag var 7 år gammal den 1 juni 1989, då blev jag automatiskt, utan att veta detta, svensk medborgare. Och eftersom jag jobbade och bodde i Stockholm när jag var 18 år, då har jag alltid sedan då varit svensk medborgare. Man kan nämligen förlora detta om man inte är och bor i Sverige, men jag gjorde det. Jag jobbar i Köpenhamn som försvarsadvokat och jag ska inte skryta, men man tjänar ungefär 20 000 svenska spänn om man är i tingsrätten en dag som försvarsadvokat i Danmark. Men istället för det tänkte jag komma hit och tjäna 0 kronor och berätta om min politik. Och det är därför som jag berättade innan och jag blir så ledsen när jag läser om vad som händer med svenska ungdomar. Jag har även haft ganska många muslimska klienter faktiskt. Och sen kan man ju fråga, hur kommer det sig? Och jag har ju frågat dem. Och de säger att de tycker att jag kämpar mycket envis för det jag tror på. Och den envisheten vill de jättegärna ha att jag också kämpar med för dem. Och det är ju trevligt. Mer trevligt är det när jag får dem friade. För att då har jag gjort ett bra jobb ju. Så det är vad jag gjorde tills jag, ja jag gör fortfarande det lite grann, men jag jobbar ju också mycket med politiken och det kan ju vara lite otrevligt. När jag säger otrevligt menar jag inte att det är otrevligt att prata med folk om politik, för det tycker jag kan vara ganska trevligt. Men det här som händer i Sverige är ganska ovanligt, för jag har varit mycket politiskt aktiv i Danmark också, är egentligen fortfarande det. Och på 3 år i Danmark har jag fått ungefär 50 dödshot.
På 3 månader i Sverige har jag fått över 300 dödshot. Så det finns en skillnad. Och sen kan man säga att det är ganska konstigt också att i Sverige har ligisterna vänt sig att de kan kasta stenar på folk och spotta på folk och inget händer. Och jag upplevde detta i Piteå för några veckor sedan. För när jag var i Piteå senast, då var det inte så många poliser. Så jag stod själv på torget, Åhustorget i Piteå. Och sen kom det förbi en man som spottade på mig. Och sen fick jag ju då göra en varsgripande och berätta för honom att nu var han gripen för ofredande. Och han blev jätteförvånad. Och sen kom polisen och tog honom. Och 5 minuter senare kom en amerikan på en stark cykel och han spottade på mig också. Så jag fick ta tag i honom och säga till honom, du är gripen. Och han blev jätteförvånad. Så de här människorna har vänt sig att de kan spotta på svenska och inget händer. Så det var helt makalöst för de här, en arab och en afrikan. Och när de spottade på mig, då grät jag dem och sa att du är gripen. Och det var egentligen mycket intressant, för att det är klart med afrikanen var det så att bara 2 sekunder senare tog polisen över honom. Men med araben var det inte så. Där dröjde det ungefär 30 sekunder. Vad hände då? Slog han då med när han var gripen? Det som hände var, man kan se det på YouTube, att jag sa till honom, du får inte spotta på folk, du ska stanna här. Och då sa han, jag stannar. Och så sa jag, nu är du gripen på ofredande, förstår du det? Och då sa han, ja, och blev totalt lugn. Jag antar det är chocken som gjorde det. Han var så chockerad över att någon svensk inte ville acceptera. Han spottade på svensken och sa, stanna du gripen. Jag behövde inte röra honom. Och sen kom polisen och tog honom. Så det är mycket intressant, dessa dynamiker. Svenskarna har varit så veka att ligisterna har vänt sig. Att de kan betyda det på andra sätt. Du tager den. Jo. Då har jag bara 8 minuter kvar och jag måste säga att det här blir en mycket spännande dag. För 5 städer på en dag, det är ändå lite mycket. Men jag måste vidare om 8 minuter till Örnsköldsvik och då kan jag säga att jag har gett svenskarna i Ångermanland möjligheten i de 2 största städerna här att träffa mig och ställa frågor. Och det finns fortfarande 7,5 minuter kvar att ställa frågor. Jag tycker nämligen att kandidaten till riksdagen bör vara så att alla kan komma genast och ställa politiska frågor om allt och de ska kunna svara genast. Så är jag, men jag vet inte vad andra så klart. Men när det har blivit färdigt i Örnsköldsvik, då blir det då Skellefteå, Piteå och Luleå. Och senast jag var i Skellefteå, där var jag på möjligheten att få i 3 gånger och alla 3 gånger blev kastat stenar på mig. Och skrev tidningen då i Skellefteå, ligister försöker mörda Paludan med stenar 3 gånger. Nej, det skrev inte tidningen. Tidningen skrev, det var bråk på torget och Paludan fortsatte komma tillbaka. Så, jag kan ju bli lite trött på att jag upplever att någon försöker mörda mig 3 gånger i rad och sen läser det där tidningen. Men okej, jag får ju leva efter min egen regel att inte bli provocerad. Så jag får ju då bara säga, okej då, vi får ju skriva de där lögnerna och jag får tåla detta. Men glad blir det. Men jag tror nog att det blir bättre idag. Värre kan det göra för min så lite tid. Och sen kan jag alltså säga, om någon är i Skellefteå kan jag säga, du ska ju åka till Härnösand för där är de jättelugna. Så. Där kan du lära dig lite.
Men om det inte är någon som har frågor och alla har tagit de bilder de vill ta, då tänker jag att då kan jag ju egentligen göra något helt ovanligt, nämligen att åka vidare till Örnsköldsvik 5 minuter före tiden. Å andra sidan, min kärlek till svenska folket är ju så stor att kanske det vore bra att vakna de här svenskarna i Härnösand med lite sång. Det är ju en tanke. Och jag älskar ju verkligen mycket svensk kultur. Inte såna där som har gangster rap, men ni får ju vara ärliga och säga att det är inte svensk kultur, även om det finns i Sverige. Men jag gillar Astrid Lindgren jättemycket. En liten gumma med ett mycket stort hjärta. Och därför tänker jag ofta på Emil von Lönneberga som gjorde lite hus men ändå blev ordförande i kommunalfullmäktige till slut. Hur ger det mig som barn han var, men nu så är han man. Och vi i Lönneberga har ej bättre kvar än han. Som det sjuts. Så därför tycker jag egentligen det skulle vara bra att sluta med en liten sång från just Emil von Lönneberga. Och jag tänker såklart på fattigbonden Alfred Skisa. Om hur det var svårt att leva på landet i Småland för 150 år sedan. Där det bara var svenskarna i Sverige. Nu, ja, jag vet snart inte. Jag är fattigbonddräng, men jag lever ändå. Dagar går och kommer medan jag knogar på. Harvar, sår och plöjer, mockar grävar och bär. Går bort mina oxar, höjda visslar och svär. Jag är fattigbonddräng och jag tar mig mitt snus. Och när lördagen kommer vill jag ha mig ett rus. Sen när jag blir livat vill jag tampas och slåss. Vila hos en flicka vill jag också förstås. Sen då kommer söndagen och då vill våran präst att jag ska i kyrkan, men då sover jag mest. Prästen kan väl sova hela måndagen, men för en fattig bonddräng börjar knoget igen. Så går hela veckan, alla dagar och år. Jag går med min lie och jag plöjer och så. Jag kör mina oxar och jag haschar mitt hö. Harvar, gnor och trälar och till sist ska jag dö. Så där fattig bonddräng i mitt himmelens bo. Lite rädd och ledsen för de synder jag gjort. Man ska inte supa hos de flickor och slåss. Herren Gud i himlen är väl ensnöjd förstås. Men då säger Herren fattig bonddräng kom hit. Jag har sett din strävan och ditt eviga liv. Därför fattig bonddräng är du välkommen här. Därför fattig bonddräng ska du vara mig när. Står där fattig bonddräng lite still inför Gud. Och sen klär han i mig den med snövida skrud. Nu du säger Herren med ditt arbete slut. Nu du fattig bonddräng, nu får du vila. Det var min sista gåva här i Härnösand. Och därför vill jag nu bara sluta, som jag tycker man ska sluta oftare i Sverige som är ett kristen land. Det är när man kallar på Gud, Jesus Kristus, och säger Gud, välsigne är alla. Så har du lite med.